är det en sträcka kvar. 5 kilometer återstår av den olympiska stafetten här i Sochi. Och här kommer du en trött Anna Haag. Ska du skicka ut Charlotte Kalla? Och det är, sekunderna har rullat iväg här. Det blir ganska många upp till Lehtimäki och Finland. 25! 25 sekunder bakom. Nu, Charlotte Kalla upp på passeringen, 1,7 kilometer. Det var 25 vid växling. Och hon plockar bra i backen här, 18 nu! Och så tar de ytterspåret.